Hennes älskade Lars-Åke har gått bort och det har varit jobbigt för henne. Därför har hennes bror Filip kommit för att hälsa på. Ingen förstår en som syskon gör. Hur mår du efter allt? Jo, men det känns lite speciellt, gör det. Ja. Det är klart. Det är ändå jobbigt att höra att det hände. Ja, att det är inget roligt sådär. Liksom. Hur... Vänta, vad är det så jävla... Ja. Va? Oh. Du sa, när träffade du honom sista gången? Bara några dagar innan han dog? Ja, precis. Sen så ringde de i tisdag och sa att han är som... Att, de ringde från HIVA då, där, från hjärtintensiven och sådär. Så att han somnat in och så, men det gick så lugnt, han bara somnade, gjorde han. Men du, när du träffade honom i söndag så kunde du inte riktigt prata med honom? Nej. När var det sista gången du pratade med honom? Det var veckan innan var det sådär då. Du träffades ni eller? Ja, vi hörs imorgon, sa vi sådär. Ja, det gör vi. Men sen blev det så tyst, sen blev det. Ja, usch. Men hade du förstått att han... Ja, jag förstod att han skulle dö, eller? Ja, men hade han sagt det till dig, eller? Nej, men jag kände det på mig lite ändå, gjorde det. Ja, det här var sista, nu kommer han inte... Ja. Ja, usch. Men samtidigt... Så är det ju som det är, liksom, men ändå, liksom. Jag får försöka komma ihåg det... Ja, det fina vi hade, precis. Det gör jag ju också. Ja, det är som häromdagen, då ringde jag ju till Lars-Åke, liksom, visst är det konstigt, liksom, jag visste vad jag sa jag, liksom. Jaha, när han hade dött? Ja, oh. Men det gick väl bara av farten och sådär, så kan det gå ibland. Men jag är så van att ringa, liksom, och sådär. Men så kommer jag på det sen, liksom. Du är så stark, ja, jag är stark. Men du vet, jag tror att det är lika bra att han får vara kvar i ditt medvetande så länge som det är. Ja, precis. Det är bara, man får ta det som det kommer. Precis, man får göra så. Vad är det värsta med att han inte finns längre, tycker du? Nej, men att han var ju så rolig och sådär. Liksom. Ja. Men det är... Skämtade mycket? Ja. Han hade bra vitsar? Precis. Men vad är det, men jag tänker också på att... Man försöker bara att man bara har någon. Det är just det där att ringa någon. Och sådär. Det kommer ju ske igen. Ja, absolut. Du kan ringa andra, du kan ringa mig. Precis, det kan jag också göra. Filip, han betyder jättemycket för mig. Att han bryr sig om mig och sådär. Och att man kan prata med varandra och sådär. Det känns skönt. Men du, allt kommer bli bra. Ja. Ja. Nu ska man hem till pappa och höra på hans gnäll. Va? Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!